Grattis. Hon är fin. Ja, vi ska höra nere i vinnarcirkeln vad först Micke har att säga. Det var inte helt enkelt hela vägen. Ja, nej. Jag värmar hästen och hon är riktigt rullig och det första 400 meter måste bara ta lugn och sakta att hon hittar rytmen. Men sen mitt i vägen, hon känns fin och mycket krafterna kvar där sista på den långsidan. Och sen jag byter lite ut och hon var kanonfin sista biten. Ja, över upploppet flög hon ju fram. Ja, precis. Att det känns att det var ingen alltid inne i hästen. Att jag bara håller och tittar. Oh, det var riktigt tacksam. Stort grattis, Micke. Tack så mycket. Vi måste ju höra med Hans-Ove här också. Jag tyckte jag hörde här vid sidan om att du hade drömt om det här. Det där har jag väntat på länge, för den här kommer att bli min bästa häst, säger Micke Broberg. Ja, men är det så? Ja, han tror det. Och jag tror det själv nu. Vad är det som finns i den här då? Ja, hon är efter Lord Capar och så är det efter min... Jag har en mär som har tre stycken flickor hon har lämnat. Anspepp och Mesan och så den här. Och det här kommer att bli den bästa. Du, Hans-Ove, vad betyder det travet för dig? Det betyder mycket. Jag är ju bara 82 år för fan. Jag ska ju leva länge än, så det är ingen fara. Ja, och det här kommer du fortsätta med givetvis. Ja, ja, jag kör själv. Jag ska väl till Sverige, tänker jag, som kör helt. Men du, när var senaste segerloppet för dig? Hörru du, det var på Åland. Då vann jag själv en gång. När jag körde själv alltså, då, på Åland. Men sen har jag fått många... Åke Svanstedt vann två gånger åt mig och Sören Eriksson ett par gånger då. Men det var med en som heter No Payment. Inga pengar betyder det. Men det här var fint, va? Ja, det här var pricken över hit. Mycket körde, det var bra. Jag menar det. Njut av det här. Va? Stort grattis. Ja, tack så hjärtligt. Jättebra.